Hej och välkommen. Jag ska nu ha en liten genomgång om det som vi ska arbeta med på bilden de kommande veckorna. Och det är det som kallas för popkonst. Och popkonsten tillkom under 1960-talet i främst i USA. Och en av de största och mest kända konstnärerna inom popkonsten är en konstnär som heter Andy Warhol. Och här ser vi hans självporträtt. Andy Warhol, han föddes i den amerikanska staden Pittsburgh 1928. Hans föräldrar var immigranter, alltså invandrare från Tjeckoslovakien. Efter att han hade studerat konst på konsthögskola så flyttade han till New York. Och där så arbetade han som illustratör och bildmakare inom reklambranschen. Så han gjorde såna här stora bilder som satt på billboards och i magasin och sånt där. Och Andy Warhol, han var väldigt, väldigt förtjust i det som kallas för populärkultur. Alltså sån kultur som du och jag tar del av varje dag i form av musik, serietidningar, vanliga tidningar, tv, radio och kändisar och sånt. Och på 1960-talet så övergick han från att jobba med de här reklambilderna till att börja göra konst. Och då bestämde han sig för att i hans konst så skulle han ha motiv ifrån populärkulturen. Motivet i en bild är ju det som bilden föreställer. Och i och med hans val av motiv från populärkulturen så kom den här konsten att kallas för popkonst. Inom popkonsten finns det flera andra konstnärer också, men vi ska fokusera just på Andy Warhol. Här ser vi då ett exempel på hans bilder. Och om man jämför den här bilden med en klassisk tavla på ett landskap eller någonting liknande, så är de här väldigt, väldigt annorlunda. De är ganska platta, de är färgglada och de innehåller sånt som människor mötte varje dag, som till exempel dollarsedlar eller Coca-Cola-flaskor och sånt. Han var även väldigt förtjust i att göra porträtt av kändisar. Under 1960-talet i USA så var den nästan absolut största kändisen just Marilyn Monroe. Och här har vi då ett porträtt av henne som han har gjort, som består av 4 stycken bilder på henne. Och när han gjorde sina bilder så använde han sig av en teknik som kallas för silkscreen. Och den är ungefär som en tidningspress. Att du har liksom en bild i en ram och sen så har du färg på den ramen och sen så pappret under blir det motivet som du vill ha i den färgen. Och den var väldigt snabb teknik i jämförelse med sådana här stora oljemålerier som kanske kunde sitta och jobba med en tavla i flera månader. Och det gjorde även att han kunde massproducera sina konstbilder. Alltså han kunde göra väldigt många liknande tavlor väldigt, väldigt snabbt. Här till exempel har han använt samma motiv och så har han gjort det i väldigt många upplagor, så han satt ihop det till ett konstverk och det här gick väldigt snabbt. Men då såklart, så hans val av motiv i form av kändisar eller bara vardagliga ting som Coca-Cola-flaskor uppskattades inte av de här mer traditionella konstnärerna som höll på med skulptur eller måleri och sånt där. För de tyckte att det här är inte konst. De tyckte att det var helt knäppt att man skulle avbilda vardagliga saker. Konsten var till för att avbilda liksom sånt som de tyckte var väldigt viktigt
som till exempel landskap eller människor eller liknande. Dessutom så ansåg de här mer traditionella konstnärerna då att populärkulturen, alltså musik, tv, serietidningar, sånt som folk bara tar del av varje dag, den var totalt ointressant och nästan alltså hjärndöd. Man såg ner på den som någonting dåligt. Så att de traditionella konstnärerna var inte förtjusta alls i Andy Warhols val av motiv. Och de var inte heller särskilt förtjusta i hans sätt att göra sina konstverk. Därför att det stred också mot deras principer. Det är nämligen så att de ansåg att man gör en tavla som man lägger ner väldigt mycket tid på. Så man gör bara den en gång. Det finns ingen anledning att göra den massa gånger. Utan det ska finnas ett unikt exemplar som har lagts ner väldigt mycket tid. Så att de här mer traditionella konstnärerna, de ansåg att det Andy Warhol höll på med, det var inte konst och det var skräp, helt enkelt. Här ser vi då en av hans bilder där han har använt flera olika Marilyn Monroe som han har satt ihop. Det är väldigt vanligt i hans bild att han tar ett motiv och så sätter han dem liksom i ett rutnät så här. Här har vi andra kända bilder han har gjort. Det här är då en konserverad tomatsoppa som är själva motivet. Så helt vardagliga saker. Andy Warhol, han hade ju då flyttat till New York och där hade han en stor ateljé som han kallar för The Factory, alltså fabriken. Och där så umgicks han med en massa andra konstnärer, författare, kändisar och liknande i den här stora ateljén. Så man hade många olika samarbeten. Och då, förutom att han gjorde bilder så gjorde han även många filmer, alltså konstfilmer. Han deltog i musikprojekt, han startade en egen tidning, han var mångsysslare, Andy Warhol. Och det var också väldigt ovanligt på den här tiden att man liksom höll på som konstnär med så många olika saker. Utan man var oftast liksom, antingen så målade man eller så höll man på med skulptur eller så tecknade man. Man blandade inte på det sättet, men det gjorde han. Andy Warhol var även en av de första världskända konstnärerna som var öppen homosexuell. Som var öppen med sin sexualitet. Och han blev också en förebild för unga, särskilt homosexuella killar vid den här tiden. Som det var absolut inte accepterat att vara homosexuell på den här tiden. Att vara homosexuell ansågs vara en sjukdom. Någonting som gick att bota på olika sätt. Så det var ett stort steg som Andy Warhol tog. Andy Warhol, han dog 1987. Men många av hans bilder är väldigt, väldigt kända. Många känner till honom och hans bildspråk lever kvar delvis idag. Och vad består då hans bildspråk i? Jo, dels det här valet av motiv, vardagliga saker, kändisar, kanske märken på varor och sådana här saker. Den här grafiska tekniken där bilden är ganska platt, det liknar väldigt mycket reklam, han var ju reklammakare. Och så även valet av färg, väldigt, väldigt starka färger som syntes på väldigt långt håll. Och vad ska vi då jobba med? Jo, ni har en praktisk uppgift. Och det är att ni ska skapa ett självporträtt som är inspirerat av hans bildspråk. Här ser vi då hans eget självporträtt. Ni ska göra ett liknande självporträtt, men era kommer att ha antingen två stycken bilder bredvid varandra eller fyra beroende på hur snabba ni är.
Och när vi gör den så ska vi då använda den här grafiska fotografiet som ni har redigerat själva. Som ni har lagt i er mapp i Dropboxen som jag då har skrivit ut. Sen kommer ni få en läxa, men inte förrän efter lovet. Och då ska ni få göra en sån här bild fast på digital väg. Ni kommer att skriva en bildanalys av ett av Andy Warhols konstverk. Och sen som avslutning när vi har jobbat klart så ska vi bara göra en liten utvärdering i form av en logg. Som avslutning så tänkte jag bara ta med ett känt citat som Andy Warhol har sagt. Och det är alltså att in the future everybody will be world famous for 15 minutes. Och det han säger är alltså att i framtiden så kommer alla att vara världsberömda men bara i 15 minuter. Och det var som en kommentar på det här att det var vissa stora traditionella konstnärer som var liksom de som var kända, som fick ställa ut i konstvärlden och sånt där. Och han menar att alla människor kommer att kunna göra världskänd konst. Men i och med att alla vill kliva fram så kommer inte, man kommer inte kunna vara känd hela livet utan kanske bara en väldigt, väldigt kort stund. Ungefär som människor som är med i dokusåpor och Big Brother och sånt där. Alla vet vem de är, men under väldigt kort tid. Så. Då har jag fått med allting. Och är det någonting som ni tyckte var svårt så kan ni ju alltid gå tillbaka och titta igen eller fråga mig.